Välkomna till kvällens överläggningar. Ni har säkert alla sett listan och den är inte så lång den här gången, men vi har tid till klockan 22, så jag ber alla prata långsamt och tydligt så vi kan fylla ut kvällen. Och därmed börjar vi med ett upprop. Någon som inte har tryckt in sig? Då ska vi se här. Då är det så att Linda Åsham, Socialdemokraterna, ersätts av Leif Håkansson. Nils Karlsson ersätts av Mona Haugland. Bernt Lundberg och Billy Kaldemark. Peter Harrison, Moderaterna, av Lennart Jonsson. Göran Södersved, Sverigedemokraterna, av Bertil Augustsson. Martin Högstedt och Reiner Hoffman. Eva Wallin, UP, och Pernilla Wiklund. Elisabeth Mattsson, Liberalerna, och Pierre Renlund. Patrik Renström av Hans Thorvald. Jenny Alvstråle och Kenneth Fri. Ilona Wern av Fredrik Thomasson. Björn Saletti, Vänstern, och Kenneth Gustafsson. Lottie Lord, Miljöpartiet, och Kent Aulin. Är det någonting som är tokigt i det här? Ja, vi korrigerar det. Ja, det är okej. Gott så. Då är det formalia. Och då har vi val av två ledamöter att justera sammanträdesprotokoll. Protokollsjusteringen sker måndag klockan 15. Kan jag få förslag på namn? Ove Viktorsson och Gunn-Marie Dauni föreslagna, kan vi välja dem? Pinner så. Då är det så att vi har två stycken, när vi har tillkommande och utgående ärenden, och det är två stycken avsägelseärenden. De ligger sist i handlingarna och det är Kristoffer Zetterlund och Hans Lindén. Kan vi ta med de ärendena på listan? Kan vi därmed fastställa listan? Pinner så. Då är det information, det är protokoll från ungdomsfullmäktige och det är två stycken protokoll. Och då kan man fråga sig varför de är så sena, och det beror på att det har varit svårt att få de som ska justera protokollen att justera dem. Alltså de här ungdomarna, de har skickats runt. Men nu finns de där. Och jag lämnar ordet fritt. Kan vi därmed anteckna informationen till protokollet? Och då har vi ytterligare ett protokoll. Kan vi göra likaledes där? Så. Då är det ärende 6. Förbättrad ekonomistyrning. Förändrade beredningsgrunder för tjänsteskrivelser i Kungälvs kommun. Och ordet är fritt. Inga talare på listan, kan vi gå till beslut? Då är förslaget till beslut att informationen antecknas till protokollet. Kan vi göra så?
Nästa punkt är 7 och det är kommunalrådets rapport till kommunfullmäktige. Ordet går till Miguel Odner som ska trycka på sin knapp. Jag kanske var otydlig så vi låter det passera. Tack så mycket. Fullmäktigeordförande, presidium, ledamöter, åhörare. Välkomna tillbaka efter en fantastisk skön sommar, får vi ju säga. Och jag tänkte faktiskt prata lite grann om sommaren, men jag tycker att vi börjar med ekonomin. Och då är vi i det läget att vi har en låneskuld på 2,6 miljarder. Det kom en rapport för inte så länge sedan att det var vi och någon kommun till som stack ut när det gäller att faktiskt leverera bostäder till människor. Och vi bygger vattenverk och så vidare. Men det som är glädjande det är att vi fortfarande håller i den amortering och avbetalning på 100 miljoner som vi har gjort i år. Likviditeten har förbättrats över sommaren från ungefär 50 miljoner till 85 miljoner. Dock fluktuerar den, men det finns pengar i kassan. En liten sån mätare på hur förvaltningen jobbar är naturligtvis konsultkostnader. Om man tittar på driftkostnaden för konsulter så jämför man den 6,3 miljoner fram till juli i år. Det var drygt 15 miljoner förra året samma period. När det gäller de beting och krav på effektiviseringar som vi har satt upp för innevarande år så är 19 ett tufft år. Och det hade det varit oavsett hur det hade sett ut efter valet. För så ser våra gemensamma budgetar ut på olika sätt. Och där kan man konstatera att våra chefer, medarbetare och fackliga gör ett fantastiskt arbete i att få en större styrka i ekonomin och nå också budgetmålen. Just nu så några månader kvar av året så ser vi att vi saknar 12 miljoner kronor för att klara de effektiviseringsmål vi har satt upp. Och den frågan den kommer att återkomma till nästa kommunstyrelsemöte. Vad det är vi behöver göra för att klara våran uppsatta målsättning i detta. Med att vara effektiva och ändå leverera en bra välfärd. När det gäller resultaträkningen så kan vi se att vårt mål är 106 miljoner för innevarande år. Sist vi mätte detta så är vi på 96 miljoner. Så att vi saknar 10 miljoner för att nå våra ekonomiska mål. Och det är en del av de åtgärderna som då jag pratade om som man behöver komma tillbaka till bland annat. Våra nyanlända är ofta någonting som diskuteras bland politiken och medborgare och det kan vara värt att nämna någonting kring det. Vi har sen detta i januari till januari, februari, mars, april, maj då, de fem första månaderna, så har vi fått 39 stycken nyanlända helt enkelt av de 60-70 miljoner som flyr runt i världen. Och många lämnar den nedersta stapeln, lämnar etableringen, det vill säga att man har varit inne då i utbildning och lärt sig svenska och så. Så de går ur den här perioden och blir som oss alla andra vanliga medborgare. Och det är intressant då att arbetslösheten inte ökar. Vi kan se tendenser till det, men den ligger stabilt. Om vi tittar på nästa del här som handlar om försörjningsstöd så ser vi också här då att det minskar något när det gäller våra nyanlända. Alltså socialbidrag som man förr. Samtidigt kan vi se en sammantagen ökning i utfallet fram till juli. Men vi räknar med att vi bör klara av budgeten för innevarande år. Antalet ärenden fluktuerar egentligen inte utan antalet som behöver försörjningsstöd i vår kommun är egentligen oförändrat. Befolkningsutvecklingen, ja, det är ju så då om det har kommit 39 nyanlända till oss här i kommunen så har vi växt.
Från januari till juni så har vi blivit 620 stycken fler i kommunen. Så är det. Ett gött läge. Det gäller bara att hinna planera och bygga allt som ska. Och juni var faktiskt all time high det här året med 225 nya invånare. Vi följer inte våran plan, men vi blir fler. Vi kan konstatera sammanfattningsvis, vi har en god likviditet i kassan, vi har en förbättrad prognos men fortfarande ett minus. Vi har ett positivt utfall på finansnettot och skatte- och statsbidragen. Sektorerna jobbar då med de underskott de har. Vi har olika utmaningar kring underhåll av lokaler, försörjningsstödet är inte hemma för innevarande år. Vi har fått en del orosanmälningar i maj som har ökat något. Vi ser att hemtjänsttimmarna de minskar och det gör att vi behöver fundera på hur möter organisationen detta naturligtvis. Och sommaren den har varit bra. Det har fungerat väldigt väl med vikarier och den har varit också ovanligt lugn på flera sätt. När det gäller lite färskare siffror så kan man konstatera att vi lever i en orolig värld och då ända tills denna veckan tror jag så var det ingen som gick rakt ut och sa att vi är på väg in i en lågkonjunktur. Det var någon som sa det denna veckan tror jag. Men innan dess så var det ingen som har gått ut och sagt det egentligen. Men det vi kan se för skatteutfallet för 19 det är plus 6 miljoner. Vi ser i de senaste prognoserna minus 5 miljoner 2020 och 19 miljoner 2021. Det är lite sämre 20 men framförallt 2021. Men man kan också titta på hur mycket pengar som vi förväntas få in. Och då ser man ju att kommunen växer och att det kommer in mer pengar. Men kanske inte lika mycket som vi hade tänkt. Och det finns en betydande oro i världen. Det är USA, det är Kina, det är Tyskland, det är Brexit, det är Iran, det är handelskonflikter. Och det finns flera länder med svag ekonomi. Frankrike bland annat. Vad händer kring detta? Men vi kan ändå konstatera att det är ingen lågkonjunktur. Vi ligger i ett normalläge eller resursutnyttjandet är fortfarande högre än normalt. Det finns en balans i ekonomin. Men det gör att vi behöver tänka på detta inför budgeteringen 2020. Och när vi då pratar om budget 2020 så är läget så här att vi är ju längst ner i kedjan efter att fullmäktige har beställt av kommunstyrelsen ekonomiberedningen. Vi har gjort ett budgetdirektiv. Förvaltningen har jobbat över sommaren. Så sitter våra 20 ledamöter i kommunstyrelsen tillsammans med förvaltningsledningen denna veckan i onsdag och fick då en lokalförsörjningsplan, en investeringsutkast. Hur hanterar man de här 60 uppdragen som politiken har gett inför nästa år och de beredningsuppdrag som finns. Hur klarar våra anställda av det här? Och de har gjort en fantastiskt fin redovisning och vi är inne i ett dialogfönster med förvaltningen som styrelse. Det innebär att de kommande två kommunstyrelsemötena så kommer vi att diskutera de här underlagen som nu är att betrakta som ett dialog- och arbetsmaterial i kommunstyrelsen. Det vi kan säga det är att vi kommer att hålla våran ram. Vi kommer, så som det känns, så kommer vi att klara våra budgetmål för att klara våra framtida investeringar 2020. Vi kommer att behöva ta höjd för ökat underhåll och realistiska budgeteringar för IT. Och vi kommer också behöva ha någon form av konjunkturbudget. Och den 9 oktober så kommer kommunstyrelsen att fastställa då verksamhetsplan och investeringar. Och kommer tillbaka hit till fullmäktige med de taxer vi måste ta. Och resultatmål, investeringar och verksamhetsplan. Vi har haft ett möte med våra pensionärsorganisationer kring Kvarnkullen. Det har varit oroligt. Vad ska bli av Kvarnkullen? Ska den rivas? Ska det bli en minaret? Vad händer? Och det är viktigt att vi pratar om vad det är för budgetuppdrag vi har haft. Att vi har utrett den här lokalen. Det har varit ett bra möte med Kungens pensionärsorganisationer. Likväl har vi diskuterat vad är det vi behöver göra i framtiden för våra idrottsanläggningar. Vilka har vi? Vad behöver vi ha imorgon? Och vem ska vara med och betala detta på den plats som känns som viktig att utveckla i Yttern? Ett möte med idrottsföreningar. Det är en del i budgetprocessen och budgetuppdraget från majoriteten. Det har varit två bra möten lett av kommunstyrelsens presidie tillsammans med den som har uppdraget, kommundirektör Halle Lindqvist. Men som sagt, sommaren har varit lugn och
Jag fick 10 minuter och nu har jag 3 kvar, så jag ska rappa på ordförande. Men det tål att sägas, för folk är oroliga. Men tittar man på statistiken från 15 till 18 så har vi ungefär sammantaget 1000 färre brott i vår kommun. Tittar man på narkotikaanvändningen från 13 till 17, nu kommer det en rapport alldeles nyss så jag kan ju få pisk för detta. Men tittar man på den senaste luppen så säger den att nej, det är inte fler ungdomar som använder narkotika 2013 jämfört med 2017. Sen är ju brottsstatistik, det är ju ingen sanning. Det är ju liksom en indikation, det handlar om användningsbenägenhet och vad polisen prioriterar. Men jag tycker det är värt att säga det. Brotten minskar och vi ser inte heller att narkotikan ökar. Vi i styrelsens presidium satt på BORF, vårt gemensamma räddningstjänstförbund med ALE. Och då fick vi se den här tabellen. Den visar inte så mycket för er, men jag kan säga att den höga punkten på den övre kurvan där, det är 2008. Då hade vi 553 larm. 2018 är den andra höga kurvan. Då hade vi 536 larm. Så de senaste 10 åren har vi inte någon ökning i våra brandlarm. Och det tål också att sägas, för bilbränder är någonting som upprör våra medborgare väldigt mycket. Vi hade 11 anmälda eller misstänkt bekräftade anlagda bränder i fordon förra året. Så här långt så har vi haft 2. Tidigare år har vi haft 8, 8 och 6. Så att det är också någonting som man ska veta när man blir upprörd över att ett fordon brinner i ett bostadsområde. Det har varit en lugn sommar. Jag vill också säga att tittar man och jämför 4 somrar bakåt så spelar det egentligen ingen roll vilken år du jämför med. 2019 har varit den lugnaste sommaren vilken tabell du än tar. Det som är oförändrat jämfört med 2016, det är våld. Men narkotika är mindre, tillgrepp, skadegörelse är mindre, trafik är mindre, fast då har vi fått en fartkamera. Så det är klart att den mäter ju lite annorlunda. Och vapen och bedrägeri och sådär. Men det finns grovt våld. Och folk är naturligtvis oroliga. Även om det vi kan se i nationella trygghetsundersökningar att man är mer trygg i Kungälv än på många andra ställen, så är ju folk mer oroliga än tidigare. Så jag vill också rapportera att vi har haft förmånen att träffa den nya polischefen. Christian heter han. Vi får också en ny närpolis. Han heter också Christian. Och de har sagt till oss när vi har frågat dem att vi tycker att det här med medborgarluft är väldigt bra. Och det går ut nu i oktober. Man kommer ta tag i det och förnya det. Där vi jobbar med kriminalvården och man har haft en punktmarkering av de 10 medborgare som är mest brottsintensiva. Och 2 av dem har också valt att öppna sig för att hitta kanske andra vägar fram. Vi tror på den modellen och vi ser fram emot ett reviderat medborgarluft tillsammans med polisen. Avslutningsvis, det här är ju kul, va? Men nu kan vi cykla till Göteborg och framförallt göteborgarna kan cykla till oss och fika och göra slut på sina pengar. För igår så var generaldirektören Lena Eriksson, tror jag hon heter, tillsammans med Tony, och så har jag glömt hans efternamn, ordförande i trafiknämnden i Göteborg, på plats. Och vi fick lov att vara med också där när Team Kungälv bland annat var med och cyklade in den här sträckan med generaldirektören. Det gillar vi. Och så passar jag på att säga det att vi är duktiga. För sen vi tillsammans bestämde oss 2005 så har vi faktiskt investerat 100 miljoner i cykelbanor. Och vi kanske inte har råd även om vi har planer för ytterligare 100 miljoner. Och nu gör vi ju lite grann kring Kodo och så vidare. Och det är kanske bara 1,5 år bort så kan man cykla hela vägen från centralstationen till Skärhamn. Och så vet vi också, i och med att vi samarbetar med Bohuslänskommunerna, att det är bara 4 mil kvar, lite grann småsträckor upp igenom. Sen kan man cykla hela vägen till Oslo, så det är ganska häftigt. Så det gillar vi, det var roligt. Tack så mycket. Tack för det. Ordet går till Gun-Marie Dawn, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, herr ordförande. Det är alltid lika trevligt i fullmäktige när man får kommunalrådets rapport. Men jag sitter ju här som oppositionsråd.
Det är härligt att komma tillbaka efter sommaren och veta att inga större olyckor har hänt, att allting är lugnt. Jätteroligt, jag visste inte ens om det här med cykelbana till Göteborg. Som oppositionsråd får man inte reda på allt som händer. Så det var en positiv överraskning för mig och säkert många av er som sitter här. Och då tänker jag alla år som vi har pratat om cykelbana från fästning till fästning. När ska vi få uppleva det, tro? Det är någonting att ta tag i framöver. Idag så var jag uppe på Nordiska folkhögskolan och vi pratade om social hållbarhet. Alla 11 kommuner i Västra Götaland. Miguel och Halle var där och då säger Miguel att brottsligheten minskar. Men oron ökar bland våra invånare. Och vad beror det på? Det var en kommunikationschef som satt och viskade, en kommunikationschef från Ale som satt och viskade och sa att kommunikation, sa han. Det här behöver ju kungensborna veta, vad det är som händer och sker. Och jag tror ju att det är att vi blir påverkade av omvärlden. Det som händer i Malmö och så vidare i vårt land, att det påverkar oss. Och vi har en visshet om att det kanske kan hända även här. Även om brottsligheten minskar i just Kungälv. Det som gör mig orolig som i opposition, det är ju att vi har en väldigt hög skuld. 2,6 miljarder. Vi har lyckats betala tillbaka 100 miljoner, men det beror ju på att vi hade ett överskott. Ingenting annat. Och det var ju bra så. Men det ligger oss i fatet när vi jobbar vidare. Nu så har vi ju då träffat alla pensionärsföreningar och idrottsföreningar och berättat om en multiarena. Och haft dialog kring det. Men det är ju lite oroligt med tanke på att vi inte har... vi har inte resurserna. Och det gör mig orolig. Självklart, vi är ju inte alls emot att vi ska ha arenor och hallar till alla våra föreningar. Och vi har ju en hög andel människor som är engagerade i våra föreningar. Och som håller på med idrott i Kungens kommun. Där ligger vi i topp. Men när det gäller hallar så ligger vi inte i topp. Och när det gäller hög skuldsättning, där ligger vi ganska högt kan jag säga. I år så är det 100 personer som lämnar etableringen. Idag har vi bara fått en redogörelse för några få. Och att försörjningsstödet ökar något. Det är också ett orosmoment på himlen. Efter 2 år ska människor, nyanlända, alltså kunna etablera sig här i Kungälv och efter 2 år få jobb. Och vi har sett statistik allihop. Det tar typ 8 år. Man behöver lära sig språket, man behöver validering och man behöver komma vidare. Och man behöver längre tid och det kommer att påverka vår ekonomi. Det är viktigt att ha i åtanke. Och när det gäller... minustecknet som vi ser idag så ser vi inga åtgärder på det. Men om man då i september tar upp det på kommunstyrelsen och då är det inte många månader kvar innan året är slut. Då har vi alla de 100 som har lämnat etableringen. Vi har också ett minustecken och vi har mycket annat. Så att det finns många utmaningar att ta tag i. Många orosmoment på himlen. Så det är inte bara guld och gröna skogar. Vi måste jobba hårt. Tack. Tack för det. Och jag har inga tal. Ordet går till Victoria Dahlqvist, Sverigedemokraterna. Varsågod. Då vill jag fylla på, ursäkta, ordförande, åhörare och ledamöter. Jag vill fylla på det här som står, som Miguel pratar om i LUP, för att vi alla ska ha en korrekt bedömning av narkotikaanvändandet. Och det stämmer, vi ligger inte högre än någon annan kommun när det handlar om enskilda tillfällen. Däremot så ligger vi högre i hela GR när det gäller åter att man provar flera gånger. Tack. Tack för det. Eva Kvistgård, Utvecklingspartiet, varsågod. Presidie, församling och alla övriga som kanske lyssnar.
Det är väldigt kul att se alla igen, vill jag bara säga. Jag har inte varit här sen, det är första sen efter sommaren. Så kul att se er allihopa, gäller detta. Jag vill bara, två snabba frågor bara. Det kan du säkert svara fort på, Miguel. Det ena är om statistiken vad gäller försörjningsstödet tillåter att man kan särskilja olika grupper. Vi såg en grupp nu som vi kunde särredovisa. Kan vi särredovisa andra grupper än nyanlända? En fråga. Och den andra frågan är hur det kommer sig att inte vi får ut det här materialet i handlingarna innan. Det hade underlättat oerhört mycket för oss att sätta oss in i det. Det var bara det. Tack så mycket. Tack för det. Ord och replik. Miguel Ordner, varsågod. Tack ordförande, fullmäktige, åhörare. Och Eva, jag vill börja med att be om ursäkt. Jag ska leverera den där rapporten så ni får den digitalt innan. Det är rimligt och respektfullt. Så ska det vara. Nej, det går att få fram i princip allting på socialbidrag. Alla olika grupper och så, det går. Sen så finns det en gräns för när man kan liksom... där det blir så att vi inte ska se det, för då handlar det om människor. Tack för det. Jag har inga fler talare på listan. Kan vi gå till beslut? Då är förslaget till beslut att informationen antecknas. Kan vi göra så? Och då är det ärenden från kommunstyrelsen. Ärende 8. Det är styrdokument, program för privata utförare. Ordet är fritt. Ordet går till Jonas Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, herr ordförande. Det här är ett program som vi inte har haft förut, inte har i kommunen och som vi ska ha enligt kommunallagen. Så därför inför vi det nu och yrkar bifall till ekonomiberedningens förslag, men med en justering. Av någon anledning så är den versionen som ligger med i handlingarna inte den senaste. Det finns en ändring som ekonomiberedningen beslutade på sitt senaste möte. Så jag vill yrka på en ändring här. Och det är den här. På samtliga platser i dokumentet där formuleringen sektor, nämnd eller styrelse förekommer ändras denna till kommunstyrelsen. Vi lämnar alltså från fullmäktige uppdrag till kommunstyrelsen, inte till sektor. Och det här berör inte nämnderna. Så därför vill vi ha den ändringen gjord. Tack! Tack för det. Inga talare på listan. Vi har hört förslaget. Kan vi gå till beslut? Då är förslaget till beslut. Upprättat förslag till program för uppföljning och insyn av verksamhet som utförs av privata utförare antas som styrdokument. 2. På samtliga platser i dokumentet där formuleringen sektor, nämnd eller styrelse förekommer endast detta till kommunstyrelsen. Kan jag fatta beslut i förslaget? Finns så. Ärende 9. Revidering av aktieägaravtal, ägardirektiv och bolagsordning för Soltak AB. Ordet är fritt. Inga talare på listan. Kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut lyder. 1. Reviderar bolagsordning för Soltak AB enligt upprättat förslag 2019-06-05 godkänns. 2. Reviderat aktieägaravtal med ägarkommunen i Soltak AB enligt upprättat förslag 2019-06-05 godkänns. 3. Reviderat ägardirektiv för Soltak AB enligt upprättat förslag 2019-06-05 godkänns. 4. Aktieägaravtalet upprättats av kommunstyrelsens ordförande och av kommundirektören. 5. Kommunens stämmeombud får i uppdrag att på bolagsstämman för Soltak AB att rösta för beslut i enlighet med det som följer av punkterna 1-3 ovan. 6. Detta beslut gäller under förutsättning att likalydande beslut punkterna 1-3 ovan fattas av kommunfullmäktige i respektive ägarkommun i Soltak AB. Kan vi fatta beslut enligt förslaget? Tio. Styrdokument, riktlinjer för markanvisning, exploateringsavtal och medfinansieringsersättning. Ordet fritt. Inga talare på listan. Kan vi gå till beslut?
Förslaget till beslut lyder: upprättat förslag till ändring, komplettering och styrdokument, riktlinjer och för markanvisning, exploateringsavtal och medfinansieringsersättning godkänns. Kan jag fatta besluten i förslaget? Elva. Avgifter för tillstånd och tillsyn i ditt lag om tobak och liknande produkter. Ordet är fritt. Inga talare på listan, kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut lyder: avgifter för ansökan och tillstånd avseende serveringstillstånd, folköl, tobak och receptfria läkemedel fastställs i enlighet med bifogat förslag. Kan jag fatta beslut i förslaget? 12. Revidering av sociala myndighetsnämndens reglemente. Ordet fritt. Inga talare på listan, kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut lyder: sociala myndighetsnämndens reglemente revideras enligt med upprättat förslag. Kan vi besluta enligt förslaget? 13. Revidering av överförmyndarnämndens reglemente. Ordet fritt. Inga talare på listan, kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut lyder: överförmyndarnämndens reglemente revideras enligt med upprättat förslag. Kan vi fatta beslut enligt förslaget? 14. Förslag till reviderad förbundsordning för Göteborgsregionens kommunalförbund 2019. Anmäl inte för många nu så hinner jag sortera ut vilka det är, men ordet fritt. Inget talar på listan, kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut lyder: upprättat förslag till reviderad förbundsordning godkänns. Kan jag fatta beslut i förslaget? Då har vi sammanträdestider. Den här är den bästa, för det är så mycket att läsa när vi kommer till den här. Jag lämnar ordet fritt. Jag har inga talare på listan. Kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut lyder: 1. Kommunfullmäktige sammanträder på torsdagar klockan 17 om inget annat anges i sessionssalen Stadshuset den 6 februari, 5 mars, 2 april, 7 maj, 11 juni, 3 september, 1 oktober, 5 november och 3 december. 2. Kultur- och fritidsberedningen sammanträder på tisdagar klockan 15 om inte annat anges den 21 januari, 18 februari, 17 mars, 14 april, 12 maj, 9 juni, 1 september, 29 september, 27 oktober och 24 november. 3. Beredningen för trygghet och stöd sammanträder på tisdagar klockan 15 om inte annat anges den 21 januari, 18 februari, 17 mars, 14 april, 12 maj, 9 juni, 1 september, 29 september, 27 oktober och 24 november. 4. Ekonomiberedningen sammanträder på onsdagar klockan 16 om inte annat anges den 23 januari, 20 februari, 19 mars, 16 april, 14 maj, 10 juni, onsdag, 2 september, onsdag, 30 september, 29 oktober och 29 november. 5. Beredningen för samhälle och utveckling sammanträder på onsdagar klockan 15 om inte annat anges den 22 januari, 19 februari, 18 mars, 15 april, 13 maj, 10 juni, 2 september, 30 september, 28 oktober och 25 november. 6. Beredningen för bildning och lärande sammanträder på onsdagar klockan 13 om inte annat anges den 22 januari, 19 februari, 18 mars, 15 april, 13 maj, 10 juni, 2 september, 30 september, 28 oktober och 25 november. Demokratiberedningen sammanträder på torsdagar klockan 16.30 om inte annat anges den 23 januari, 20 februari, 19 mars, 16 april, 14 maj, 10 juni, onsdag, 2 september, onsdag, 30 september, 29 oktober och 26 november. Ni har ett förslag. Finns det några ytterligare förslag? Kan vi fatta beslut i det förslaget? Nej. Då går ordet till... Ja, jag vet inte riktigt. Nej. Vi har kan inte så. Kan jag fatta beslut i förslaget? Ärende 16, rapportering och ej verkställd beslut enligt 16 kapitlet 6 paragrafen socialtjänstlagen samt enligt 28 paragrafen lagen om stöd och service till vissa funktionshindrade kvartal 1 2019, och ordet går till Laila Persson, Utvecklingspartiet. Varsågod.
ordförande, presidium och församling. Jag är bara lite nyfiken på vad ej verkställda beslut betyder i listan. Tänkte om någon av er kunde förklara det för mig. Om ni tittar på det så ser ni att bostad för vuxna till exempel så finns det 10 ej verkställda och sen så är det 2 stycken som är avslutade utan verkställighet. Och jag skulle vilja veta vad det betyder. För att det finns ju en hel del sådana ärenden här nu. Och om jag inte får det på detta mötet så kanske jag kan få en förklaring till nästa gång vi tar den här listan. Tack! Ordet går till Leif Håkansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, jag ska inte glömma dig. Ordförande, ledamöter och övriga och Laila. Jag kan inte svara dig på den frågan rätt av. Jag ber att få återkomma vid nästa tillfälle. Jag har inga fler talare på listan. Kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut. Fel av mig. Vi har Björn också. Varsågod, ordet går till Björn Saletti i Vänsterpartiet. Herr ordförande, jag tror jag kan förklara vad Lailas fråga. Jag har ju varit med i alla fall en mandatperiod tidigare. Vi tar ju beslut i sociala myndighetsnämnden om särskilda boenden. Vi tar beslut om att man är berättigad till att få ett särskilt boende. Sen verkställs ju inte det. Vi har då 6 månader på oss att verkställa den delen. Vilket vi aldrig hinner med. Utan en del ligger då och släpar år, 1 år, 2 år och så vidare. Och det här gör ju också att dels det är en personlig tragedi för de som är drabbade. Men det är också en ekonomisk tragedi för kommunen. För vi kan få viten på upp till någon miljon att genom att vi inte genomför de här delarna. Det som hände, som du sa att du ställde frågan, det var 2 som var inte verkställda men avslutade. I de lägena så är det så att då begär man själv att inte vara stå kvar i listan. Man har hittat en lösning på ett annat sätt. Men det här är ett dilemma som vi har, inte bara på den sociala delen. Det handlar ju om ett sammantaget problem som sträcker sig från samhällsbyggnad, sociala utskottet och välfärdsberedningen säger jag, men det heter något annat. Och sociala myndighetsnämnden. Vi har ett gemensamt uppdrag där att få det här att fungera. Det fungerar inte idag. Tack för ordet. Tack för det. Jag har inga fler talare på listan. Kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut lyder. Statistikrapport ej verkställda beslut kvartal 1 2019 antecknas till protokollet. Kan vi göra så? Då har vi redovisning av pågående motioner. Ordet fritt. Inga talare på listan. Kan vi gå till beslut? Beslutets förslag redovisningen antecknas till protokollet. Kan vi göra så? En 18. Svar på motion om att namnge en gata eller plats till minne av en person. Ordet fritt. Kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut är att motionen avslås. Kan jag fatta beslut i förslaget? Svar på motion från Victoria Dahlqvist, Sverigedemokraterna och Sven Niklasson, Sverigedemokraterna om digitalisering av försörjningsstödet. Ordet fritt. Jag har inga talare på listan. Kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut är att motionen anses besvarad. Kan vi besluta enligt förslaget? En 20. Svar på motion om utredning och upphandling av tvätt- och städtjänster inom hemtjänsten. Ordet är fritt. Och du går till Victoria Dahlqvist, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr ordförande, ledamöter och åhörare. Jag kommer idag yrka avslag på min egen motion på grund av förvaltningens kostnadsexempel.
Med det sagt har jag dock inte sagt punkt i frågan, då det ytterst handlar om att höja kvaliteten på tjänsterna och renodla undersköterskeyrket. Tack. Tack för det. Inga talare på listan, kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut är att motionen avslås då förslaget är kostnadsdrivande. Kan vi fatta beslut i förslaget? Ärende 21, svar på motion om kommunalt partistöd. Ordet är fritt. Och det går till mig. Fröken ordförande, fullmäktige och åhörare. Den här motionen har vi försökt att besvara så fort vi har kunnat. Vi har gått igenom demokratiberedningen. Och det är så som ni kan läsa i texten att vi har ju arbetat i en grupp tidigare med just över partistöd. Och kostnadsskäl så ändrade vi inte partistöden. Vi hade beslut om det förra hösten. Och det kommer tillsättas en grupp som ska titta på den politiska organisationen nu, och den kommer starta efter årsskiftet. Så arbetet är igång och kika på de här grejerna. Så att vi anser att motionen är besvarad. Tack. Inga fler talare på listan. Kan vi gå till beslut? Förslag till beslut är att motionen anses besvarad. Ärende 22. Val av nämndemän i Göteborgs tingsrätt för valperioden 2020-2023. Ordet går till valberedningens ordförande Anders Holmenskjöld. Varsågod. Tack för det, herr ordförande, fullmäktige. Vi har träffats i valberedningen förra veckan, och efter lite om och men här så har vi en hel del namn som jag ämnar läsa upp. Att vi föreslår då som nämndemän till Göteborgs tingsrätt Mats Gustafsson, Erika Sjöblom, Helene Byström, Per-Ante Wikberg, Emmy Hansson, Camilla Haag, Fredrik Schandorf, Håkan Andersson, Sven-Erik Nilsson, Ann-Kristin Adiels, Peter Harrison, Lisbeth Jansson, Anna Wahlgren, Mikael Wintell, Claes Andersson, Christer Molin, Carl-Johan Bondesson, Ann-Kristin Engvall, Anders Persson, Bertil Augustsson, Annika Börstell och Pierre Syrén. Och så finns det en plats som är vakant, och det är Vänsterpartiet som ska inkomma med namn vid senare tillfälle. Ni har hört valberedningens förslag. Kan vi gå till beslut? Ta fram ett beslut. Ja. Ja, det är för sent. Förslaget till beslut är då att följande personer föreslås som nämndemän till Göteborgs tingsrätt. Mats Gustafsson, Erika Sjöblom, Helene Byström, Per-Arne Wikberg, Emmy Hansson, Camilla Haag, Fredrik Sandra, Fågan Andersson, Sven-Erik Nilsson, Ann-Kristin Adios, Peter Harrison, Lisbeth Johansson, Anna Wahlgren, Mikael Wintell, Claes Andersson, Christer Molin, Carl-Johan Bondesson, Ann-Kristin Engvall, Anders Persson, Bertil Augustsson, Annika Börstell och Pierre Syrén. Det finns en vakant plats. Kan vi fatta beslut i förslaget? Då har vi avsägelseärenden, och det är avsägelse från uppdrag som ersätter kommunfullmäktige. Jeanette Regné. Ordet fritt. Inga talar på listan. Kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut är att Jeanette Regné, Vänsterpartiet, avsägelse från uppdrag som ersättare kommunfullmäktige beviljas. 2. Beslutet översänds till länsstyrelsen med begäran om röstsammanräkning för att utse ny ersättare kommunfullmäktige. Kan vi fatta besluten i förslaget? 24. Avsägelse från uppdrag som ledamot ekonomiberedningen Robert Kinnhult. Ordet går till Morgan Karlsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr ordförande och åhörare och alla tittare och lyssnare. Vi sätter den posten som vakant tills vidare, så vi får återkomma nästa tillfälle. Tack. Tack för det.
Kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut är att Robert Kinnhult, Sverigedemokraterna, avsägs från uppdrag som leder mot ekonomiutredningen beviljas. Platsen lämnas tills vidare vakant. Kan jag fatta beslut i förslaget? Ärende 25, avsägs från uppdrag som leder mot kommunfullmäktige. Linda Åshamre, ordet är fritt. Jag talar på listan, kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut lyder att Linda Åshamre avsägs från uppdrag som ledamot i kommunfullmäktige beviljas. 2. Beslutet översänds till länsstyrelsen med begäran om röstsammanräkning för att utse ny ledamot i kommunfullmäktige. Kan fatta beslutet i förslaget? Ärende 26, avsägs från uppdrag som ledamot i kultur- och fritidsberedningen. Matilda Drejer, Miljöpartiet, ordet fritt. Ordet går till Kenta Olin, Miljöpartiet, varsågod. Ja, herr ordförande och ärade församling. Vi har inte något nytt namn till den här posten, utan vi avvaktar. Tack. Jag tror att nästa kan ta lite tillsammans med den som just talar, så jag trycker bort den också. Så. Mm. Jag har inga fler talare på listan. Kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut lyder Matilda Drejers, Miljöpartiets avsägelse från uppdrag som leder på kultur- och fritidsberedningen beviljas. Platsen lämnas vakant tills vidare. Kan jag fatta beslut i förslaget? 27. Ärende för avsägelse från uppdrag som leder mot beredningen för bildning och lärande. Isabella Karneström Edman, Centerpartiet. Ordet är fritt. Inga talare på listan. Kan vi gå till beslut? 1. Isabella Karneströms Edsmans Centerpartiets avsägelse från uppdrag som ledamot i beredningen för bildning och lärande beviljas. 2. Platsen lämnas tills vidare vakant. Kan jag fatta beslut enligt förslaget? 28. Avsägelse från uppdrag som ersättare i miljö- och byggnadsnämnden Hans Lindén, Socialdemokraterna, ordet fritt. Inga talare på listan, kan jag ta upp beslut? Förslaget till beslut lyder Hans Lindéns Socialdemokraternas avsägelse från uppdrag som ersättare miljö- och byggnadsnämnden beviljas. Till ny ersättare i miljö- och byggnadsplatsen som ersättare i miljö- och byggnadsnämnden lämnas tills vidare vakant. Kan vi fatta beslut enligt förslaget? Ärende 29, avsägelse från uppdrag som ersättare kommunfullmäktige Kristoffer Zetterlund, Sverigedemokraterna, ordet fritt. Kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut lyder Kristoffer Zetterlund, Sverigedemokraternas avsägelse från uppdrag som ersättare kommunfullmäktige beviljas. 2. Beslutet översänds till länsstyrelsen med begäran om röstsammanräkning för utse ny ersättare kommunfullmäktige. Kan vi fatta beslutet i förslaget? Det var det hela. Jag tackar alla för att jag tackar alla helt enkelt. Ha det gott.